Halloj, gott folk. Nu börjar showen. Det här är alldeles nytt. Första spelningen med Easter of Eden. Och nya skivan är alldeles släppt också. Så den finns där nere att köpa. Och vi har jobbat med den här i 2 år nu. Så det känns jättespännande att börja spela den här musiken. Någonting hos mig. Bandet är Henrik Strindberg på keyboard och flöjt.
Mikael Svanvik, trummor, gitarr, keyboard och nåt. Omnicord. Fredrik Söderling på bas. Han har legat stark också. Och sen är det då Ester Svanvik på sång. Vi spelar en låt som heter Korn av sanning. Det roliga är att den här melodin som går i bakgrunden, den har jag använt sedan 1985. Jag lärde mig det av en äldre musik. Man ska ha en melodi som man tar med sig i alla projekt man kan hitta. Eller försöker gömma den i någonting annat.
Thank you.
Minnesblommor började som en Ragnarök-låt från början. Och vi jobbade med det som ett Ragnarök-projekt. Och sen gick det inte så väl, utan då blev det den här sånglåten istället. Thank you.
ska ni ha. Köp gärna skivan. Det mår vi väldigt bra. Det är ett tag kvar till bussebandet.